Tom Prahl, match imorgon i Svenska Cupen mot Helsingborgs IF. Hur viktig är cupen för TFF? Den kan vara viktigare i år än de tidigare åren eftersom vi har möjlighet att komma med ett, vårt bästa lag kan vi ställa upp. Det blir, kan bli någon förändring men i stort sett så kan vi spela med ett betydligt bättre lag än vi har gjort i förfjol och i fjol när det gäller cupen. Hur ser du på hur tycker du förbundet har lagt in cupen i det här läget? Det är långt till nästa match i Allsvenskan nu. Ja, men det är ju en hyfsad rytm tycker jag. Nu så får vi spela söndag eller torsdag söndag och det är ingen fara med det. Det var ju mycket värre som det var i fjol när vi hade 10 matcher på kort period och plus cupmatcher. Så att det här, den här rytmen tycker jag är ju helt okej. Hur tufft blir det att möta Helsingborg på Olympia? Det blir en värdemätare för oss verkligen. De fick ju bara 30 minuter mot Malmö, så de har ju lite piggare ben och dessutom så är de ut på sin hemmabana ett väldigt aggressivt lag som trycker gasen i botten från start och har ju såklart ett självförtroende och ett stort entusiasm i sitt spel tack vare dem. Leder Allsvenskan med 6 poäng eller kommer att leda Allsvenskan med 6 poäng och har många bra spelare, har liksom inte mycket, har inga skador vad jag förstår, utan spelar med i stort sett sitt bästa manskap, så att det blir ju en väldigt bra med värdemöte. Jag hoppas att vi kan komma upp i en betydligt bättre klass än vad vi gjorde sist mot Syrianska, för det var en besvikelse för oss alla. Vad måste förbättras för att vinna matchen? Ja, vi har ju pratat idag om att vi måste bli mycket kompaktare både i djupled och sidled i vårt försvarsspel. Vi måste bli mycket beslutsammare när det gäller att hålla motståndare liksom på en sida. Vi måste vara mycket närmare varandra i press. Allt det som egentligen Helsingborg är så väldigt duktiga på, att den kollektiva pressen. Försöka vända på motståndare betydligt bättre, vilket vi inte lyckas med Syrianska ett dugg. Det är visserligen vind, men man kan vända på dem ifrån mittfältsposition också, så att jobba mycket mer som ett kollektivt, med ett lag och inte så mycket som en och en, vilket jag upplevde att vi gjorde mot Syrianska. Inte medvetet, men det blev en sån matchbild. Hur ser du på inledningen här nu på Allsvenskan innan vi går till uppehåll nu? Ja, den är godkänd. 10 matcher, 14 poäng är godkänt. Det var ju en katastrofal start med 10 insläppta mål på 3 matcher och 0 poäng. Sen har vi gjort en jättebra uppryckning utan att spela bra mer än i kamp mot Elfsborg och så periodvis även Gävle, Djurgården periodvis också bra där. Så vi har fortfarande en del kvar i att arbeta med i både försvar och anfallsspel inför som komma ska. Men totalt sett så får vi vara nöjda med poängskörden.